förlåter den. Vilken då? Klockan! Vad menar du, alla klockor tickar? Inte den på mobilen. Men ingen riktig klocka. Det är det väl visst. Vad gör du om den får slut på batteri då? Ladda den såklart. Och om du inte har el? Vad det inte finns, vad du inte har el? En riktig klocka har kugghjul. Man fick drog den på söndag kväll innan läggnads. Och sen så tog jag på som du har gjort i 100 år. Här ser du en bild av min lilla pappa förresten. Och alltså hans klocka från början. Ja, särskilt stilig var han ju inte, men snäll mot barn och vissa djur. Vet du något om släkten? Ska vi titta på foton? För här finns historien, må du tro. Farmors bror dog en plågsam död i asiaten. Nej, jag vet inte riktigt. Nej. Annars håller jag på att sortera knappar. Ska du hjälpa mig med det? Jag tänkte jag skulle spela. Jag har massor med spel. Kan du rollspel? Nej. Är lusen? Nej. Kanasta var jag. Jag gick med ut en afton ut i en Lunds och vrång. Mas. Jag menar spela på mobilen. Jaha. Så jag blir, vad menar du? Är det så du gör när du är hos min lillunge? Lillunge? Din mormor. Just det. Ja, för det mesta. Ja, vad gör hon då? Men ibland tittar hon på när jag spelar. Det tycker hon är kul. Det tror jag inte. Det gör hon visst. Icke. Min gissning är att hon bara gett upp och försöka få dig att göra något vettigt. Har du wifi? Ja, vad tror du själv? Jag tror min surfräckets mamma kommer hämta mig. Lyssna. Ja, musiken är så bra. Ska jag höja? Jag höjer! Jag hittar morötter! Jaha, vad fantastiskt! Shit, aldrig var vi kommer in. Jag har tittat på shotgun. Ja, revolver får väl duga då. Tacka please, I'll be bastards! Jag fick dem! Åh nej! Nu har jag nästan en tvåhåriga bland de fyra håriga! Jag måste gå titta på trädet stängs. Det är snart natt och jag har ingen eld! Och järnstiga, nu har jag inget fackrat i kuknapparna! Men vad håller du på med? Eftersom du nödvändigt behöver hålla om vad du håller på med så gör jag detsamma. Ja, fast jag tror att jag gör det lite intressantare. Det betyder jag starkt. Du sorterar knappar. Och du trycker på knappar! Det är inte så här det går till. Vad pratar du om nu? I filmer och sång och berättelser och sånt. När en barn träffar sin mormor. Men jag är inte din mormor. Din mormor är på kurs hos en charlatan i rättmål. Men det är du som är som en mormor. Du har svin gammal, kan inte gå, har tusentals växter och bilder på döda gubbar hemma. Så är du skit så du lagar äcklig mat. Ursäkta mig! Ja, men sen! Sen ska barnet och mormor komma fram till att de är ganska lika och har samma sorts humor. Men du har ingen humor alls! Och så lär de sig saker av varandra. Hon lär sig att hon älskar hiphop. Det är ingen risk. Han lär sig säkert något också. Något om hur det var förr eller så. 2 mil till skolan genom snöstormar och vargar. Inte kan väl jag lära dig något som du kan ha nytta av heller. Jag har redan sagt. Nå, får jag se på ditt spel nu då? Du vill ju inte. Snod dig på innan jag ändrar mig. Det är 13 års gräns, men man kan stänga av blodet. Betryggande. Zombie-shelter?
Det är ett överlevnadsspel. Storyn är så här att klimatförändringen har gjort så att ett virus har tinnat upp i Sibirien och det viruset gör alla till zombies. Vet du vad en zombie är? De vill bara äta hjärnor, det är det enda de säger. Låter fantastiskt roligt. Så i spelet ser man den här gubben, en typ vildmarksparkvakt. Och så kommer det folk som flyr från zombierna så att man måste ta emot. En del kan man ha nytta av, en del är helt värdelösa. Här kommer de första. Det är en pappa med hans barn, en tjej med typ inga kläder och en hopplös gammal kärring. Oj, förlåt. Som går i skuggen och låter som en komplett idiot. Ja, men jag kommer skydda henne ändå. Här nere kan man se hur långt det är till natt. Då kommer första vågen av zombies. Men innan dess måste jag bygga en shield som jag kan skjuta bakom. Ett värld! Ja, så då hugger jag ner ett svärd så här. Ett, tre, man får fem stockar på träd och så bygger jag en shield här. Det är ett värld, heter det på svenska? Ja, och sen så tänder jag en brasa för de stockarna som är kvar så att min gubbar inte fryser. Vänta nu, du kan inte göra en brasa av färskt trä. Jo, färskt. Hur tänder du? Man klickar på den. Du la färska stockar i en hög och blippa på dem. Jag vill sagt samma. Man har 200 från start. Men du förstår väl att det finns inte en chans att den brasan tar sig. Jag släpp brasan. Lyssna! Nu hör man dem. Du vet ju hur man gör upp en eld i verkligheten. Släpp brasan. Spelet handlar inte ens om det. Vad tycker du sa att det handlar om överlevnad? Ja, från zombies. De kommer snart. Utan eld. Är du rökt, lille vän? 10 sekunder kvar! Och det är nu svårighetsgraden höjs. Level 3. Natten kommer. Vad händer?